Hallå mina damer, mina herrar. Vi befinner oss fortfarande i Skåne. Vart här nu i en vecka. Inte filmat jättemycket grejer. Vi har bara degat mest. Det har varit lite av en mini-vacation ska man faktiskt kunna säga. Jag håller på med sånt där. Facksemester. Vi knegar varje dag. Bro, vi har lekat i soffan hela fucking veckan, mannen. Vad pratar du om? Nej, vi har inte gjort mycket alls alltså. Men så här ligger till. Idag händer lite grejer. Vi är på väg till Limhamn som ni ser där på kartan. Det är, ja, vi är där några minuter. Vi ska träffa upp Emil Stegfeldt. Han håller också på med YouTube. Kör jättemycket skidåkning och sådär. Han bor i Malmö. Han har en Porsche och han har en båt. Och han är snäll. Han är trevlig. Han är rolig. Jag tror det blir en jävla toppen dag. Jag vet inte, det var lite snack om att åka över till Danmark och sådär. Vi får se what's poppin' helt enkelt. Vi är 10 000 prenumeranter ifrån 400 000. Vilket är helt jävla amazing. Ja. Vi klarat det. Vid 400 000 prenumeranter så kommer vi... Det kommer bli jävligt galet, jävligt galet. Så se till att prenumerera på den här knappen nu så hörs vi och ses. Subscriba! Sampe V2 på YouTube, subscriba! Vi vill ha 400k innan året är slut. Hörde han det? Nej, kanske inte. Vi löser en till här. Glöm inte att prenumerera! Och du där din konung, glöm inte att prenumerera! Nej. Ursäkta! Ni kan inte prenumerera på Sampe V2 på YouTube. Va, så här hör du. Kan ni prenumerera på Sampe V2 på YouTube? Om vi ska prenumerera på det. Ja. Vi försöker nå 400 000 subs. 400 000? Vi startar. Kan du lova att prenumerera när du kommer hem till YouTube? Jag lovar. Tack så mycket, Öre. Där har vi fiskat till en till sub där. Jag såg Jan Emanuel tanka sin båt igår för 76 000. Ja, det är lite skillnad på hans båt och våran. Ja. Han har inte så mycket att komma med när det gäller våran båt. Nej. Här är våran båt. Här är vi. Den här är rackaren. Den här är raketen. Ja. Jag tänkte att egentligen så skulle vi kunna sätta dig i en ring och så får du åka bak hela vägen till Danmark. Du, där har vi titel och famnel på den här videon. Och i ring till Danmark. Ja, liksom. Jävlar vad nice, jag ser mig själv här i den där spegeln där. Ja, vi har ju den till när man kör så här wakeboard och så ja. Kan man sitta här och kolla om de trillar i. Men alltså brädan är ju med här, ser jag. Ja, den är ju redo. Det finns ett ställe man kan hoppa ifrån, så vi kan ju lägga till. Ja. Gå upp och köpa något så kan vi gå bort och kan ralla upp och hoppa. Ja. Cirkusapan kan få leka av sig lite. Ja. Exakt. Han är det vänta emot. Anton vill jättegärna ha sin kaffe. Nej, men inte en kaffe, utan bara någonting att mumsa på. Liksom. Mumsa på? Ja. Alltså den här mannen, han älskar kalorier kan jag säga. Alltså, han älskar att äta. Det är varje dag är det en kalori challenge. Ja, varje dag så är det en ny kalori challenge liksom. Så det är klart att han ska lite kalorier. Kan inte du göra sån video, Samuel? Vadå? Jag gör såna här knofar. Alltså, jag är inte heller bra på det. Jag gör bara lite rough. Alltså, jag gör lite rough, men man känner ju vad som funkar liksom. Fan, jag är på scouterna. Kan du sköta? Du kan sånt där. Ja, jag gick på scouterna. Jag gick på scouterna. Ja. Är den godkänd? Jag tror fan inte det. Men jag tror den gör jobbet eller vad. Men det är bara att känna lite så här. Rycka lite. Ja, den sitter bra. Den sitter bra. Den sitter där. Ja. Skitbra. Okej. Okay. Och säg som köper upp hela menyn. Skojar man, jag ska ha fucking islatte. Är en sån här red, ruby red, är de goda eller? Så lätt över. Vad är det absolut godaste du skulle säga här i den här godisen? Ja, ta en sån, den ser jätterolig ut. Sen vill jag gärna ha en, alltså jag har ingen kaffe, jag ska det. Men jag gillar typ, jag vill ha något kallt, svalt och dricka. Så någon islatte med choklad eller karamell, någonting. Du kör inte bara lite grädde, du kör lite vaniljsås också. Jag tar lite sådär. Fan, alltså den här färdiga vaniljsåsen, otrolig. Och vet du vad? Det här är ingen jävla def, man. Filmar du mig? Ja. Varför då? För att testa den här. Åh jävlar, den här var god. Ja, var det god. Vad smakar? Mm. Ja. Mm. Ja, det är bara så varvigt. Det är så god. Ni brukar göra. Det jag betalar alla. Alla andra tar det. Okej Emil, vad sitter vi för bil nu? Vi sitter i en 718 Cayman,
En Porsche. Den är från 2017, 350 hästar, 0-100. Alltså man når den här sportbilsproblemet. Nej, men 0-100 på enligt pappret så här 4,2 tror jag, eller 4,1. Men Emil gör det på 3,7. Exakt. Nej, men det som är kul med Porsche är att de ljuger typ alltid med de siffrorna för att du inte ska bli besviken. Så jag tror att de som har mätt upp det så gör det nog under, på under 4 sekunder. Ja, det är fan sant. Jag har sett det där på, ja, på papper. Då står det kanske att ja, den gör det på 4,5. Ja. Men sen ser man folk på YouTube när de kör. Då gör den på 4,2 tror jag. Det är det som alltså, är jävla gött. Ja. Och sen, alltså, det här är ju egentligen en sån... Porsche som jag var ganska anti när den släpptes, för att det är en fyrcylindrig motor med turbo. Så det är ju liksom ingen motor som egentligen låter så jävla bra, men jag tycker de lyckas få fram ljud. Och jag hatade på den fram tills jag provade att köra den, för det, alltså den här motorn passar den här bilen jävligt bra. Jag har aldrig kört någon sån här eller åkt med en sån här, men nu. Nu har du. Nu jävlar. Vi ska köra den snart, vi ska bara köra den lite varm och så ska vi tanka lite, för att det hade jag tydligen inte så mycket. Det måste man göra ibland med bilar. Alla lampor bara blinkar i min bil. Det är lufttrycket på däcket är lågt. Oljan behövs fyllas på. Behöver säkert tanka bilen också. Spola vätska. Slut på spola vätska också. Ja, det blir det. Jag vet, snart brinner väl den här upp också. Så nu ska vi kolla vad det är för olja jag ska fylla på här. Åh helvete, det är en jävla djungel för fan. Har du den här? Nej, jag tror det är så här bilfantaster och sån här bilälskare visste vad... Nah, de bara har med sig en dunke och bara kör in liksom. Men de måste öppna böcker och glida in på Circle K och vad fan. Alltså, vi kommer ju fram som idioter. Men om någon har koll på den här beteckningen så kan man kommentera. Och ska vi se när han fyller på sen om han vågar fylla på. Det här. Kolla vad tratten jag fick. Ja. Har du aldrig hållit en sån här sån? Aldrig en sån här, en papperstrapp. Har du gjort någon sån här bilgrej innan sån? Jag har fyllt på olja en gång tidigare bara. Okej. Men det var så jävla länge sedan. Får jag hejt för det nu? Livrädd för att fylla på motorn här. Där. Easy peasy lemon squeezy. Kan du gå in och tvätta händerna också för köpet? Nej, men jag är inte kladdig. Spill inte olja. Hon hade börjat söka upp regnumret och grejer och innan vi har en sick och fråga. Ja, fast på min bil. Ja, fast på Emil. Ja, exakt. Hon hörde att vi stod och snackade om olja. Ja, kalabalik liksom. Då har vi det klart. Lufttryck. Däcket nu gör vi. Och spolarväska behöver vi också. Men fuck spolarväska. Vilket däck är det då? Ta alla. Vi kör alla. Fram börjar vi med här. Tar man bara den här. Ställ in den innan man har den. Jo, du måste veta vad du ska ha här, Sanna. Ja, vad var det jag skulle ha? 2,20 eller? Hata bilar alltså. Nej, jag skojar. Det är first time för det, Sanna. Nej, jag har gjort det en gång tidigare faktiskt. Ja, så var Djurgård. Vi snackar content nu! Ja, nu jävla händer grejer. Det är nu det bara spräcks och exploderar, jag dör här. Nu ska jag åka med Emil. Kör en liten sväng. Ja. Du är ju van, vi kör bakom så du vet ju var man sätter i nycklarna. Folk brukar ju aldrig hitta. Va? Det är keyless? Nej. Det är inte det. Är det så? Fram. Gott. Okej. Okay. Ja, då får du vägleda mig lite hur jag ska vänster här. Här kan du ta lite lugnt bara så du inte skrapar i. Ja. Hur är bilen då? Är den varm och god eller? Den är varm och god. Ja, den är varm och god. Den är än så länge jävligt bekväm. Måste jag säga. Ja. Du klär bra i alltså, Porsche. Jag tycker du? Ja, verkligen. Ja. Absolut. Ja, men det behöver vi höra. Vi kan trycka in den knappen också om du vill. Det blir riktigt snabbt. Vadå? Tryck in den. Ja, exakt. Så gasar. Ja, den är god. Jag gillar den. Eller hur? Ja. Nice bil. Fan vad kul. Ändå? Ja. Den ska säljas nu. Ja, det är så. Vad tror du han kör? Ja, verkligen. Man kan köra sport och lite snabbt om man vill. Samtidigt kan man cruisa jävligt bekvämt, komfortigt också liksom. Mm. Det tycker jag är nice. Det är, kollar man på den där GT3 och grejer, där med de hårda jävla stolarna, då är det typ, det räcker inte som en daily driver. Ja, det är det som är. Den här har jag haft som en daily ett år. Mm. Jag har kört i åren med den här liksom. Ja, just det. Ja, men det funkar ju bra. Ja. Det är därför den saknar den sista lilla råa som motorn är liksom. En optimering på det här. Och då kan vi nog snacka. Och avgassystem. Och avgassystem. Då är vi hemma. Welcome. Thank you. Tack så fan. Jävlar. Fan vad jag har skapat magi här inne alltså. Jag tänkte att vi gjort både den Kagge och den andra. Hej Kevin, ett år senare. Tjena. Var det dags för idag? Det är dags för en ny låg känner jag alltså. Vi har gjort två här i bagaget och nu kommer en tredje. Så jag tänker tredje gången gilt. Det blir den bästa nu idag. Ja men verkligen.
För er som inte hänger med, jag och Anton har gjort en låt. Två låtar. Vi släpper alltid en varje sommar nu. Senaste två år har det hänt. Och vi är alltid hos Kevsar och gör det här i en studio. Och idag är det dags för en till. Nu är inte Anton här. Han sitter i ett möte i bilen så han kommer snart. Vi kan ju bara leta lite bit och lite sådär. Exakt. Guilty bars. Jag tänkte det, vi börjar direkt också, så vi kollar, jag har laddat ner lite grejer här. Sen så har jag lite grejer som jag själv har spelat in tidigare som vi kan använda utav, som är lite mall och sånt. Beroende på vad ni har för vibe, alltså om jag har typ sommarvibe eller... Alltså jag har en liten tanke, och det är, vi vill ha något mer typ snackig rap. Jag ska visa lite så här vad jag tänker, men du vet när vi körde senaste låten? Nej, på gymmet alla tittar, yeah. Speedmatch runnar bara smittan, covid, Bergs ner i kagga måste grilla, ja du vet sådär, yeah. Det ska inte vara för liksom så här, vad ska man säga, sångrap, okay, fattar du? Det ska vara mer rap. Ja, men exakt, det är, jag tänker det. Det är det som låter bäst, alltså vi drar alltid hit och bara, men vi löser någonting i studio. Och så sitter vi här i flera timmar och bara, det kommer alltid till slutet. Ja, exakt, vi kommer inte ut på oss, alltså, i slutet och bara, vi kör det här. Det ska inte vara en bra låt, det ska vara en lallig låt. Man kanske kan vibe lite till. Alltså kaggelåten, helt ärligt. Alltså, den har typ 400k plays, tror jag nog. Och den gjorde vi på 2 timmar. Ja, det var på 2 timmar. Och den har ändå fått bra respons. Senaste, sådär. Ja, men vi kokar upp någonting då. Jag tänker det här. Ja, det här. Vad tror du, kommer det bli en bra låt eller? Ja, med tanke på bara lite de andra 2 gångerna så kan du inte misslyckas den här gången, eller? Nej. Så länge det är en person som kollar på den här videon och sen går in och lyssnar på låten, då är jag nöjd. Vi tänker ju att vi släpper den här låten i samband med den här videon. Det är tanken. Så har vi alltid gjort tidigare. Nej, också lite mer såhär. Här kan man snacka. Till exempel, vet, åh, tjena, det är så samt. Och sen typ att... En catch hook, det är så här, det är lite såhär melodier på hooken, men sen verserna kan ändå bara rappa det. Så. Just det. Vi har 3 olika beats här nu. Anton är här utanför nu, så vi kollar lite med han vad han tycker. Nu är det svårare, det ska vara bars. Men barsen kommer att fucking skit. Skit i barsen. Vi skiter det helt. Eller det kanske blir okej. Men jag tycker det är så jävla svårt. Jag fattar inte alltså. Artister alltså, de ska ha cred för det. Det är svårt. Man sitter och lökar i en studio, ska man komma på massa bars. Men jag tror så här, man behöver dra till ett ställe och bara skriva massa grejer och sen finslipa med det i studion. Vi kommer ju hit och har ingen aning. Aldrig sett det alltså. Tjena mannen. Tjena. Du, vi har riktigt bra grejer på gear. Nej. Vi har riktigt. Jag har varit i 10 minuter. Ja. Men vi är riktigt bra grejer. Ja, alltså det är så mycket nostalgi i det här rummet. Ja, här har det skapats magi här. Det har skapats fucking alltså, magi här. Det är det. Vi kommer hit och har liksom alltså verkligen noll planering. Noll förväntningar, noll planering och... Det som händer, det händer. Men vi kommer släppa det. Vad tycker du till det här bit? Jag tycker det är nice, för vi vill ha liksom så här snack-viben. Förstår du vad jag menar? Aha. Ja, vi kan prata typ så här högt och lågt om vi vill också. Okej, låt höra. Ja. Man kan också lalla mycket med såhär... Ja, jag är back. With the track. Och nu kör vi andra biten nu då. Ja, exakt. Det här kan vi göra bra grejer med. Det här, jag tror det är lätt att arbeta med. Exakt, det är lite mer kaggy-vibe. Ja, det är lite mer kaggy-vibe, lite mer kanske. Nej, det är nice. Men det är mer trummorna som måste gilla också. Det är lite så här summer Hawaii-vibe så här liksom. Kan vara nice, men ja. Man är bit tillbaka igen här med en ny sommarlåt. That's on the beat, that's on the track. Tillbaka med kaggen on the man. Ja, okej. Både är bra som fan. Ja, yes, det är ju... Både är bra som fan. Jag tror det är mer hype på den där under. Den andra, ja. Det är mer hype. Ja. Jag tror fan nästan den andra är bättre. Ja. För ren hype-mässigt. Ja, jag tror också det. Och som sagt, den blir lättare för oss. Ja, vi kör nu. Ja, vi är tillbaka igen! Mannen, vi är tillbaka! Tillbaka igen! Ja, exakt, det där är mer nice, för nu kör du inte så. Hey yo man! Yeah, link in the bio, we're dropping this song very soon. Hey guys, Lil Sampen. Lil Dance. Yeah, we're dropping a new album. Very soon, yeah. Yeah. And it's fucking lit, bro. Yeah, go streaming it. Link, yeah, stream it, press the bottom, yeah. Like and subscribe and comment. Yeah, put it in your fucking lists. Vi är klara med låten nu, typ klara, den ska mixas lite, det kommer att lösa sig, men vi har ett färdigt första utkast. Är vi nöjda med låten? Ja.
Det får duga. Och sen om den är bra eller dålig, det skiter vi fullständigt i. Det ska bara finnas en låt där. Och nu har vi gjort det. Shoutout till Cabsor som alltid är med och löser det. Uppskattas som fan. Och gå och streama hans musik för fan. Den är bra på riktigt. Jag kommer länka i beskrivningen. Det är allt möjligt här. Han visade lite... Lite banger som snart. När kommer den låten nu som du precis visade? Den kända, så kommer det en ny låt. Som, 22 juli. Exakt, som en vecka just nu. Jag vet inte när den kommer ut. Men, Nej, men den kommer nog ut kanske i samband med det här. Jag vet inte. Men jag länkar i beskrivningen. Vi har supportat och lyssnat på Kevin i flera år och det blir bara bättre. Nej, men det sagt, vi säger väl tack och hej härifrån. Och nu får ni njuta av den trevliga musikvideon helt enkelt. Den kommer igång nu. Jag drog just ner till Skåne och jag åker i min bil. Kollar ut ur fönstret, rattar alltid vänsterfil. Tar ju några timmar för det är ju många mil. Speciellt när jag har hinkat fullt med fucking Hennessy. Mannen, jag sitter här och glider runt i RS3. Ja, jag vet att alla de blir helt sned. Mannen, de är keffa, brända som en kräfta. Då lär vi dem en läxa och vi tar på en shot. Let's go! Just nu så har vi 60 liter av Jelsing. Rätt i min trickar, bam, bam. Klart de ska dricka, bam, bam. Nu ska vi sticka. Ja, det är dags att dra. Men hans farmor på ett spa. Ja, det är dags att dra. För att hon får mig må bra. Mannen, jag sitter här och glider runt i RS3. Ja, jag vet att alla de blir helt snep. Mannen, de är keffa, brända som en kräfta. Nu lär vi dem en läxa och vi tar på en shot. Let's go. Just nu så har vi 60 liter av Jelsing. Wow. Glid vi förbi dem, bara ger oss en hälsning. Allihopa, här kommer ett litet snabbt inslag i samarbete med NordVPN. Jag tänkte berätta lite om hur det fungerar. Och jag kan tänka mig som vanligt att väldigt många redan har hört hela historien om NordVPN, vad det är för någonting. Jag säger som alltid brukar säga, det finns säkert någon liten rackare som sitter och kollar på det här som inte har någon aning om vad NordVPN är. Så därför tänkte jag berätta för er just nu. Så NordVPN är då en VPN som gör så att du kan känna dig säker när du surfar ute på internet. Både i telefon och på dator och surfplattor. Man kan tro att man är säker ute på internet och så vidare, men så är faktiskt inte fallet. Alla gånger helt enkelt. NordVPN har ju något också som heter Threat Protection, vilket betyder att om du går in på en hemsida som är lite sketchy, som inte är en bra hemsida helt enkelt, så kommer den automatiskt blockera den när du är på G in på hemsidan. Så det är så lite som ett virusskydd skulle man kunna kalla det också, vilket är en sjukt bra grej NordVPN har. Och en annan grej som jag använder NordVPN väldigt mycket för också, det är ju självklart när jag ska streama matcher som inte sänds kanske i vårt land, och serier, filmer och så vidare, you name it, som inte kanske har kommit till Sverige än eller inte alls kommer komma hit. Då kan du välja vilket land du vill sitta i och så flyger du dit och där kanske du kan se matchen ifrån som streamas, eller filmen eller serien helt enkelt. Bara på ett tryck så kommer du dit på en gång, eller så kan du bara skriva in om du vill till exempel till Portugal eller you name it. Så jag tycker ni ska surfa säkert på internet. Det är jag. Jag känner mig hel och ren och ja, men det har inte varit några konstigheter sedan jag började använda NordVPN. Och jag har haft det nu i, ja, det börjar bli 3-årsjubileum snart tror jag, så då får vi langa en picka på det helt enkelt. Och jag har ju en liten en skön länk i beskrivningen så att säga. NordVPN.com/sampe. Kolla in länken i beskrivningen. Det är ett schysst erbjudande till dig som signar upp hos NordVPN. Och det är också en 30 dagars återbetalningsgaranti. Så om du känner efter 30 dagar att jag behöver inte ha det här, det var ingenting för mig, då får du all dina pengar tillbaka. Stort tack till NordVPN som sponsrar den här videon. Nu rullar vi vidare. I
Yo people, we're back in Stockholm. Jag ska inte snacka engelska för vi ska inte gå internationellt här. Vi håller oss till the Swedish. Så här ligger till. Oh jävlar i helvete, den här kameran är inte vloggvänlig för mig. Den väger ju fan, ska ni veta. Jag är tillbaka till Stockholm, jag är hemma. Jag har varit hemma nu i 2 dagar. Kommer från Skåne och så vidare. Jag tänkte då träna nu med Cornelis. Idag kommer jag köra ben på gymmet. Det var väldigt länge sedan jag körde ben. Det var väldigt länge sedan jag filmade ben här till YouTube. Det är många som skriver, du visar aldrig när du kör ben. Du kör bara biceps och triceps och bröst och rygg och allt. Ja, men nu tänker jag att ni får följa med på ett chicken legs pass med V2-kåre helt enkelt. Det blir jävligt kul. Så det är alltid kul att träna med Cornelis och så vidare. Så det blir skitnice. Som sagt, är tillbaka i Stockholm. Vi har varit i Skåne, vi var där 11 dagar ungefär. Det var väldigt skitkul. Dock inte så jättemycket film. I know. Så det här är en liten halvrörig vlogg. Som vanligt, mycket röriga vloggs nu för tiden. Men många tycker det är kul, jag tycker det är kul också. Vi gör lite random shit, så jag ska sticka iväg till gymmet nu i tanken och så ses vi där helt enkelt. Haha! Nu är det dags. Som jag sa innan, jag snackade lite i bilen där. Dags för lite chicken legs. Får jag se dem? Får jag se legsen? Nej. Det är det. Jag skulle kunna käka dem. Det finns inga ben där liksom. Nej. Det är det. Nej. Du har ändå bra vader. Vadå jag har bra vader? Ja men du har så här farsa vader liksom. Förstår du vad jag menar? Ja men jag tar det som en komplimang. Om du säger att det är bra, då är det bra. Ja, nej, men jag tycker Kåre har bra vader. Det har han. Nu ska vi nu köra. Bara då är mina hörlurar urladdade. Så, nej men vi kan väl typ så här snacka med varandra passet. Ja men det kan vi absolut göra. Inga problem. Klockan är vadå? 9:30. Inte rätt mycket. Ja du tänkte PVO alltså? Nej jag tänkte faktiskt PVO. Jag har typ sovit bort hela dagen när jag kom hem från jobbet. Så det är faktiskt dags för lite PVO. Fan det här är som the good old times. Ja verkligen. Så här nätterna liksom på sommaren. Ja. Okej, här kan vi då se. Här ska vi köra skott snart. Vi har en grabb i pyjamasbrallor. Ja det ser ganska lugnt ut. Där ser jag mig själv där uppe. Ja. Ja, det är bra. Okej, som ni vet när man ska ta pre-workout så finns det olika sätt att ta det liksom. Antingen kan man ju dry scoopa. Nu är inte jag så jätteförtjust i det och jag pallar inte. Så jag tänker jag bygger en tratt här. För ni är liksom bara, åh Cornelis, hur fan ska du få ner pre-workouten i det här lilla hålet här? Jo damer och herrar, då gör du så här. Du tar en pappersservett här, viker den. Viker så. Och du river? Ja, du byter av den här. Ja, du kör den varianten. Ja, exakt. Då har du liksom ett hål här. Ja, okej. Nu kanske jag gjorde det lite för stort, men vi tar kingen och kör bara isar. Så då har vi en liten så här, jävla, det är ju riktigt hemma. Ja men det är ju ändå, jag ser ändå, det är ändå ett hål där. Det är ett hål där liksom. Det är väldigt, väldigt god pre-workout lägger vi i här. Den funkar ju bra. Den funkar ju bra. Jag säger det. Så bara lite vika papper liksom. En skopa bara. När vill du somna i natt i frågan? Jag är ledig imorgon så jag sover 6 på morgonen. Ja. Det är målet. Så där. En grogg, ja. Kör lite som så här liksom. La cucaracha liksom. Är du klar med förhörningen? Applåder. Nu tänker vi att vi börjar med typ squats. Alltså du, jag kör typ knappt squats längre. Inte alls bra, för det är en jävlig prövning. Men absolut. Vi ska köra benpress då? Ska vi börja med benpress sen squats? Ja. Bara twist om det lite, jag börjar alltid med skott. Ja, vi gör det bara, något annat. Lite liksom. Warm up liksom, det låter jävligt bra. Det kommer göra så jävla ont. Ja, det är så? Ja. Jag känner redan nu. Jag är... Alltså, det är liksom 38 grader inne, så man kan inte andas. Man blir, det känns som att man kör ett helt pass och bara går 100 kallt på bandet. Det var inte va? Kåres tjocktröja flög av. Den flög av direkt nej, verkligen. Okej, okay, nu ska vi se. Hur gör vi här då? Nu har vi 100 kg på här. Jag tänker typ i alla fall en till rad på varje. Alltid folk kollar på bara. Jag har börjat PB. Benpress. Jag bara, jag vet inte. Ja, jag har 280. Ja, okej, okay, nice. Kolla videon. Skicka dem en video. Sitter de så här? Sitter de så här? Ja. Det, alltså, det är det här. Det här, big no. Men det är det här. De kör liksom triceps liksom. Det är som att de kör dips. Håll lite på med sånt där skit. Här jobbar vi ben. Känns bra. Ska vi slänga på en till 25. Det är samma vikt. Men det bara känns inte nice. Så kör man. Oh my lordy.
känns bra. Man behöver ha på sig en omgång. Bra, vi kommer köra ett set till här och sen är vi done. Men det tänker jag att vi skiter och filmar det. Det som börjar här med eller? Ja, men det blir jag faktiskt. Nu är frågan. Jag blev faktiskt ganska mör efter de där setsen på benpressen. Ja, det är det. Det kommer inte bli hög vikt här. Det är ingen jävla Ronnie Coleman-vikt liksom. Vi kommer köpa 11. Nu är grejen så att Samuel är så här 1,60. Nej, jag skojar. Det är jag som är 1,60, Samuel är 2,10 liksom. Nej, men typ en hunka kan vi köra ändå. En hunka? Är det lugnt om jag är 80 först, sen hunka? Ja. Jag kör blåing. Vi kan köra 60 först. Bara, kör en blåing. Har du en blåing där? Take that blue one. Blue jump. Very, very. Vi har en där. Där är en jävla. Där är en. Alltså jag gillar hur du liksom militärpressar tillbaka stången. Alltså jag är tvungen, jag har kommit upp honom. Jag jobbar mot klockan, som vanligt när vi är på gymmet. Klockan är ju faktiskt 22.23. Vi har en halvtimme på oss. Ja, jag brukar kunna kliva ifrån klockan över. Egentligen har vi typ 50 min. Men det här är typ en ursäkt till att vi ska köra ett kortare pass bara. Nej, vi är här för att träna, vi vill träna. Nu kör vi igång. Jag tänker en blowing till på varje sida. Jag tycker att mina regnbågsfärgade Twitch-strumpor. De är vackra. Är snyggare? Ja, men de var chill alltså. Skulle visa upp curl lite på vägen till ett set, eller till stången. Och nu känner jag att vi får lite armpump så att det ser lite bättre ut helt enkelt. Det handlar ju hela tiden om att ha ett blodflöde i kroppen och du vet, pulsen ska vara uppe. Ja, det är väl det. 5% gang shit. Okay. Inte alla som fattar det. Ja, exakt. Vi hoppar in på set nummer 2 av Cradle Hand Show. Jag går direkt och börjar flexa armarna efter man har kört skott liksom. Det är så lalligt. Helvete vad det känns i benen, by the way. Alltså det känns jävligt bra. Nu ska vi köra en övning här. Kommer fan inte på vad den heter nu igen. Man behöver inte kunna vad allting heter. Det finns massa roliga sjuka namn på allting. Men det vi kommer köra nu är en variant. Du kan köra på en smittmaskin. Jag gillar att köra den med hantlar. På en vanlig bänkpress. Jag börjar med 2,12,5 bara för att visa. Höger ben fram här börjar med. Så får man justera lite vad man var här. Kan du kolla lite åt sidan också här hur det ser ut nu. När jag kommer gå ner. Så blir det som att jag kör liksom squat sen nästan, vad man ska kalla det. Ett ben i taget. Det är ett jobbigt balansben här. Men den här tar så fucking bra. Den tar ju lång tid att köra. Det är ett ben i taget. Shit man. Den här är galen. Fan vad nummer pallar. 3 set på den här. Ej mer. Ej mer. Nej. Fucking ben. Bra, kolla, kom här nu. Ingen mer. Inte mer. Ingen mer alltså. Absolut inte mer. Ändå okej tjej för att käka lite. Alltså massa jävla burgare och du vet. Alltså, ingen pump i överkropparna. Det är helt okej. Alltså det funkar då. Nej jag skojar, men det är jävligt bra. Då kör vi utan tischa det sättet då. Ja. Alltså det blir gråtfärdig om du ser det. Ja. Ett ben till nu kingen. Åh för helvete mannen. Jag säger chatten, jag svär på att det bara hände. Mitt ben bara slutar fungera. Det bara så att vibrerar och sen bara offline och sen bara boom. Jag tror man såg hur det bara vek sig. Ah, nej, kan jag ta det i slow motion igen eller? Alltså det är sjukt, jag har sett brudar som kör på Instagram. Och bara, best workout for glutes och shit. Så jag bara, det ser liksom bra ut liksom. Nej, jag skämtar inte. Jag började testa den här för kanske ett år sedan. Så jag kör lite då och då. Och jag bara, den är för jobbig för mig, jag pallar inte. Men alltså, no joke nu. Den här är insane. Den är insane. Den är fucking insane. Jag trodde att vi skulle köra 3 set så här. Det blir bara 2 kingen. Det blir bara 2. Ha!
shit! Hörrni, det är bara jag och Corey helt ensamma på gymmet. Nu kan man skrika lite, det är det som är kul. Ja, jag tog på mig t-shirt ändå, bara för att visa respekt till kamerorna när alltså, kollegorna kommer hit imorgon och glor liksom. Finns ett klipp. Ni ser jag på Norrik, ni behöver inte gå in och kolla på det. Men det finns ett klipp från förra sommaren när jag squattar i kallingar. Bara kallingar, ingen strumpor, ingenting. Trasiga kallingar i skotthörnan längst ner. Vi var ensamma på gymmet. Hål i kallingarna. Ja, lite hål i kallingarna. Så jag kommer på efteråt att fuck. Det är kameror som filmar mig mot skottarean liksom. Jag vet inte, som ni kollar på det, hoppas ni garv åt det. Nu är det dags. Nu är det dags. För någonting alla säger att jag måste jobba upp. Och det är de här jävlarna. Finns det mycket liksom hemliga ingredienser till att få stora vader? Ett tips är att bli tjock som fan och kliva runt och vara alltså, riktigt överviktig i typ 4-5 år. Då blir det automatiskt att du kommer få stora vader och sen dietar du ner, därför du ner dig. Ett annat tips är att du tränar dina vader på gym liksom. Det kanske är bra. Som jag gör nu. Också en jobbig variant. Det är det. Sen har vi tredje grejen också som du inte kan göra någonting åt. Och det är genetik. Så det handlar om gener. Så gå och fråga din mamma eller pappa, mormor, morfar, farmor, farfar. Har ni bra vader? För jag ser på era vader. Om de har dåliga vader, tyvärr så kanske du också kommer få dåliga vader. Jag säger inte att det kommer få dåliga vader, men det kan bli så. Det här är warm-up på 10 kilo på den här rackan. Vi kommer att smälla på en 20, tänker jag, typ nu. Vi har kört 3 styckna benövningar. Det här kommer bli vår fjärde. Alltså jag säger det, mina ben är helt slut. Mina ben är också helt slut. Jag skulle dra och fylla på vatten nu precis. Alltså det bara gick som att jag hade skitit på mig liksom, på vägen dit. Man behöver inte alltid köra 7 olika övningar liksom. Jag har märkt att om man vill ha riktigt bra pump, ställ dig mot en vägg och så kör du så här efter. Och sen så kliver du lite så här. Oh my god. Det är de där efter som gör det. Vi vill få gubbvaderna och det är det vi vill ha här. Vilket jävla pass! Damer och herrar, vi är klara med passet. Ett lyckat pass, jag är nöjd. Och jag tänkte faktiskt avrunda videon här. Jag vill bara säga tack till alla som har kollat på klippet. Jag ska vara ärlig och säga att den här videon utspelar sig under väldigt lång tid. Jag vet inte riktigt vad som har tagits med. Jag tror det är lite båt och King Kong i Skåne och lite random shit. Och lite gym. Jag hoppas ni gillar det, hoppas det gick bra. Tack till alla som har kollat. Ha det bäst, må bäst. Nu ska jag hem och packa min resväska. För imorgon bitti drar jag till Visby, Gotland. Och jag ska vara där och stöka hela veckan. Det kommer komma massa videos därifrån. Eller massa, det blir typ 2 videos därifrån. Det kommer bli kul som fan. Jag ser fram emot det. Så ha det bäst. Vi hörs och vi ses.